Snart så börjar kvalserien för Sirius som hade hoppats på slutspel, men man räckte inte ända dit. Lars Fall, hur vill du kommentera säsongen liksom hittills? Hade ni förväntat er något annat, eller känns det som att ni har över förväntningarna? Liksom? Man har väl alltid hoppats på att komma bättre än att få kvala, såklart. Nu har vi gjort en bra säsong, tycker vi, så att slutspel var ju nära. Så, och sen var det väldigt nära att vi inte skulle behöva kvala också, så att vi har gjort en bra säsong, men det var tungt att vi inte fick kvala, eller att vi får kvala. Är det något så speciellt du kan se att ni hade kunnat gjort annorlunda för att ta er till slutspel? Eller någon match ni hade kunnat vinna, göra annorlunda liksom? Ja, man tänker alltid efter säsongen vilka matcher som man var nära att vinna och sådär. Det är väl Vetlanda-Ljus som man tänker på direkt hemma. Tunga förluster som vi hade nog behövt vara lite bättre hemma för att gå till slutspel, tror jag. Nu inför kvalserien, hur känns det nu, tycker du? Det känns jättebra. Nu har vi fått träna på och fått upp en bra känsla igen efter besvikelsen när vi fick kvala, så att det känns jättebra. Och det här med matchstraffet i Gais, allt det här, hur känns det? Har ni hämtat er från det liksom, eller hur känns det? Ja, absolut, har vi hämtat oss för. Det är tråkigt att inte Helga får spela första matchen, men vi ska vinna den, sen kommer han tillbaka, och så att det har vi lagt oss bakom oss nu. Vad ska ni göra för att vinna och alltså, säkra lite i kontraktet sen då? Vi ska spela med ett högt tempo och spela vårt spel och gå mycket till anfall. Lycka till, tack så mycket. Tack så mycket.